Hej och välkomna allihop till min kanal. Mitt namn är Jobomin och nu kommer till min Let's Play-serie där jag spelar Minecraft i min egen singleplay-world, eller värld som jag har byggt. Och idag har vi kommit fram till avsnitt 50 utav den här världen och jag tänkte, i och med att det är avsnitt 50, så tänkte jag skulle visa lite vad vi har hunnit med och bygga under de här 50 avsnitten. Jag vet inte, det här avsnittet kommer troligtvis bli lite kortare än andra avsnitt i och med att jag kommer mest bara springa runt och babbla lite vad det är som jag har byggt. Men om vi tittar över min hjälm nu. Det var ju där någonstans jag byggde mitt första hus där vi ser de här blåa rutorna. Den här lilla delen blev det. Sen har det blivit mera utbyggnad med bland annat en Iron Golem Farm som vi har där uppe i himlen. Och sen har jag även en Sugarcane Farm. Som det är den här byggnaden som är lite avlång här. Och sen har jag ju även byggt till den sista tiden nu. Då har jag börjat på ett lite större kisthus. Men jag tänkte vi skulle ta och titta lite på att i och med att jag är här uppe på berget så kan vi titta på vad finns här uppe. Vi kan ju ta och börja längst upp så att säga. Och det här uppe så har jag byggt en liten lätt isfarm och en snöfarm kanske är fel att kalla det i alla fall. Men jag har en snögubbe här där jag kan ta lite snö. Och sen här kan jag ta då lite is när jag som sagt, här inne var det väl inte mer att visa egentligen än det. Jag såg det här lite bara så att det blir ordentligt tänkte jag säga, men det blir det inte för det. Sådär, nu ska det nog bli det. I alla fall då har vi is och en snöfang då. Sen i den riktningen däråt så har jag en liten svamp. Eller vad ska vi säga, träsk heter det väl på svenska. Som jag utnyttjade rätt mycket i början. Sen har vi byggt vår eleganta julgran som jag själv inte tycker jag är så här jättenöjd med. Sen när vi följer den här stigen neråt så kommer vi hit ner där jag har min villidjö farm kan man väl säga, där jag för upp villidjö. Byggde jag också någon gång i början. Det är ju ingen komplicerad farm utan det är bara ett tak och sen massa dörrar här inne som har matat de här viljorna under tiden. Har gjort. Och sen har jag även plockat undan så att jag har en vilja utav varje sort här ifall jag vill träda någonting med någon utav dem. Men det här är inga vilja så att då är de bästa tradesen eller någonting utan det är bara så att jag plockat ut så att jag har en utav varje. Sen här nere har jag ju byggt ett litet transportsystem för de här villorna när jag vill flytta på dem. Så just nu har jag bara en tunnel där jag kan flytta på dem. Och sen likadant den här tunneln inne här är för att hämta en villidjö och gången. Och den här transportsystemet går bort till en stor veteäng kan vi kalla det för. Så jag tänkte skulle visa sen också. Kan vi ta och följa den här vägen neråt. Så kommer vi komma till en liten å eller river som vi passerar. Och någonstans vid den här kofarmen var det jag spånade in i den här världen var det. Och jag vet inte hur många gånger jag sagt det, men den här kofarmen kommer nog flytta på framöver tror jag. I och med att jag vill göra något lite roligare med det här stället. I och med att det är just det här stället så jag spånar ju varenda gång på så jag dör. I och med att jag inte har någon säng någonstans riktigt där jag sover. Så jag tror jag kommer flytta på det sen i något. Ja, det kommer jag troligtvis göra off-cam. Men det kommer man kanske bygga ett annat hus till korna. För det är jag inte riktigt nöjd med.
I och med att vi ändå pratar om veteängen så kan vi gå här åt lite i början här och i det här stora vetefältet då som jag pratar om, eller ängen. Och den fortsätter ju även bort här på det här. Även bort hit. Och här hade jag ju tänkt att jag skulle ta och bygga lite mer senare. Men den här railsen som vi så kommer upp inne i det här huset här kommer upp här uppanför. Jag menar, ni ser den där. Och sen när viljorna kommer här så går minecarten in i kaktusen. Och då slås minecarten sönder och då droppar viljorna ner. Och de tar väl lite skada gör de väl utav kaktusen. Eller själva fallet, men det är inte så att de dör. Och sen samlas de flesta minecarten upp här. Vissa minecarts går sönder direkt när de går på kaktusen. Sen här har jag en villidjefarm som producerar just nu potatis åt mig. Jag har försökt att få dem att byta till morötter, men jag tror inte de har börjat riktigt med det. Och det har jag också gjort en video på hur man bygger en sån här. Och det är ju Doc M tror jag som har gjort den här farmen från början i alla fall, som har varit med. Och det är ett av de senaste avsnitten jag gjort. Det är i avsnitt så mycket som, så att jag inte ljuger, ska bara fuska lite här. Jag tänkte kolla på ett papper. Avsnitt 48 är det. Så det är bara något avsnitt sen. Nu har jag ju varit och plockat lite mat här nere, men det skulle finnas lite i alla fall. För all mat som de samlar på sig samlas här sen. Och lite, ett par stackar potatis fanns det alls. Men sen har jag nästan en dubbelkister, det är kisthuset jag har med bara potatis. Och jag har även som sagt tänkt att bygga ännu mer sen runt den här farmen. Jag har lite idéer. Ta och ändpöla oss runt lite så det går lite fortare. Sen här är det första huset som jag byggde då, så att säga. Och här har jag ner till min mine, där jag minar ut all sten och sånt som jag behöver. En gruva. Där nere tror jag inte jag behöver visa någonting. Det är även där som jag har min beacon där nere. Och sen här har jag en ner till min första gruva. Har jag ner här en gång som fortfarande är kvar. Jag byggde också ett av de första avsnitten. Och sen som sagt, det här är första lilla huset jag byggde då. Kisterna kvar här fortfarande, de är tomma. Jag vet inte riktigt vad jag kommer göra ut det här huset sen. Kanske kommer riva det och bygga något helt annat. Jag vet inte, jag får se. Och sen har jag ett enchantment table här. Och sen här har jag en mobfarm som jag byggde också rätt så tidigt, bara för att jag skulle få tillgång till pilar bland annat och gunpowder. Och den här kommer jag nog inte ta bort i och med att det var en av de första saker som han gjorde i alla fall. Och det fungerar rätt så bra, tycker jag. Kan vi fortsätta bortåt i det här huset. Sen så fortsätter vi den här byggnationen och gjorde det här stora runda rummet här. Sen så byggde jag en... Nej, vänta här nu. Nu har det på ljuga. Jag byggde den här sugarcane farmen här först. Gjorde jag. Det här runda rummet byggde jag först. Och sen efter det byggde jag sugarcane farmen som är byggd på slimeblock-principen. Och den här är också helt automatiskt. Och det som utlöser de här slimeblocken är ju en piston bakom. Är den här hönan här nere när han går på den här presseplate, eller ja, den här stenplattan. Så när han går över den här stenplattan så utlöser de här raderna med slimeblocks. Och det är flera våningar sånt här. Fungerar rätt så hyfsat i alla fall. Sen långt därefteråt så byggde jag nog inte den här Iron Golan farmen han har haft rätt länge faktiskt. Sen kan gå ner här. Jag har lite vovsar också, hundar som jag hittat, så att som jag inte riktigt har placerat någonstans än heller, så jag kommer bygga något hus åt. Kan vi gå ner. Här har jag byggt en dekorationsvägg för att bara vara en lång, grå, trist vägg. Sen här åt hittade jag en spindelspåne som jag har byggt lite på. Den här spånen är ingen XP-farm utan den samlar bara
string göra. Just på grund av det att jag inte har någon riktig ullfarm, men så använder jag den som ullfarm också. Samlar jag bara string här till ull. Går inte sådär jättefort, men i alla fall ett sätt för mig att få ull nu när jag inte har det riktigt. Sen här har jag lite mer system till den här mobfarmen jag visade förut. Jag kan välja och samla X så jag kan använda som XP-farm. Om inte mobsen ramlar högst uppifrån i de här trapporna nu, så för då dör de direkt som de här. Man ramlar dem ifrån de nedersta trapporna så överlever de. Nu spånar det bara på dem längst upp för att jag säger så. Och sen har jag även här ett enchantment table. Och sen har jag lite förvaringar. Och de här kisterna är väl nästan fulla allihopa. Nu har jag flyttat lite i och för sig så de börjar bli lite tomma. Men i alla fall, och sen om man inte vill ha en XP-farm så öppnar man bara så faller de rätt igenom ner och dör. Och sen längst ner så har en item elevator som tar upp alla mobster och så samlas i den här kistan. Här har jag inte åkat att bygga någon riktig sorteringssystem för det ska bli så mycket känns det som. Så jag brukar när jag ser, vet att den här kistan brukar bli full, så brukar jag bara plocka ut allt för hand och sortera innan. Det var det. Då känns det som att vi nästan är färdiga med det här huset. Det är väl bara den nya delen som jag har kvar och det här själva kisthuset som jag har. Och här så har jag mest block i de här kisterna som jag har rätt mycket av. Lite redstone har jag också, lite järnvägssaker har jag i den här kista. Och sen i det här stora rummet, på de här kistorna där uppe så har jag glas i olika färger. Och här nere så har jag wool. Och sen här nere har jag väl dye och lite blommor och lite trä tror jag. Och på den här sidan så har jag clay, eller lera. Och sen här har jag väl gräsorter i den här trappan. Ja, det stämde. Sen här uppe har jag lite block som jag har sådär jättemycket utav. Har vi sorterat de här kisterna. Eller så har jag inte använt jättemycket utav. Här i de här kisterna har jag ingenting än så länge. Och i de här kisterna så har jag mat. Bland annat. Lite olika saker. Det är inte sådär jätteväl uppfyllt. Nu kan vi ta upp. Går ner i källaren här har jag ju ett sorteringssystem från den här gruvan som jag håller på med just nu. Här kommer alla... Oj, kan jag ta här ner? Alla block som jag kan tänka skriva upp ur gruvan. Kommer upp här med en item elevator här också. Och sen den sista raden här så är det bara en sorteringskista där saker kommer upp som inte sorteras in. Sen även här har jag en snabbväg ner till den här gruvan då. Jag tror vi ändå tar hoppa ner här i sväng kommer på. För här nere har jag ju, här nere den här gruvan som jag kallar det. Och sen har jag en item elevator som går upp här till det här sorteringssystemet där uppe där jag har blocken. Sen har jag min beacon. Sen har jag även ett item elevator där som drar upp mob dropsen. Och sen har jag även slimefarmer här nere också. Och även creeperfarm ser det ut som. Nej, men det är väl fortfarande lite mörka platser där inne så det spånar väl. Lite mobs också antagligen. Och här har jag slime som är egentligen vad jag ska göra med allting. Men det är väl det som finns här nere. Sen har jag försökt bygga en slimehiss här också, men det är inte varje gång det fungerar. Just därför så har jag inte gjort någon video på heller när jag gjorde det. En sista försök på oss att ta den långa vägen upp. Nu kan jag
Kanske jag skulle stå på blocket också. Nej, det verkar inte som vi vill följa med upp. Tar vi den långa vägen upp. Kommer vi till det här så kallar den första gruvan jag hade där jag bara grävde rätt ner. Så jag grävde långa branch mine åt varje håll här. Förutom rakt fram, den leder till Endportalen, heter det där? Strongholdet leder den till. Det är nog också en väg sen som kommer snygga till att göra en riktig väg dit härifrån. Vi vet inte om vi kan ta den här långa trappan upp. Tanken var väl på sidan är att det inte är någon block där till vänster är väl att jag tänkte göra en race upp. Men det verkar inte som det blev av. Och vi är här uppe igen. Kan vi ta och gå över vägen här och ha mitt potion room. Där jag tillverkar all potion jag har. Och även en Nedward farm. Och ett potion system då som också är helautomatiskt. Man bara lägger i vad man, eller väljer vad man ska ha för drycker och så länge som, eller vad man ska blanda för drycker rättare sagt. Och så länge som det finns flaskor med vatten så bara matar han på. Och så länge det finns ingredienser då i de här dropperserna. Den här har jag nog inte gjort. Nej det har jag inte. Det här har jag inte gjort någon video på hur man gör. Det här själva potion systemet. Men jag försökte göra en video på att förklara hur det fungerar. Men de här nedwardsfarmerna har jag gjort en video på hur de fungerar. Sådär. Nu kan vi ta och gå bortåt här lite. Här har vi de här bikorna då när de kommer upp. Där har jag en liten diefarm bara som jag har gjort. Det är en smidig sak. Det var bara någon dag då jag skulle ha. Kommer inte ihåg om det var gul eller? Eller om det var rosa. Det är väl någon som var från de här. Die. Måste jag bara dubbelkolla bara för det. Ja, rosa ja. Die någon dag. Så gjorde jag den. Sån där liten småsak. Sen här har jag mitt portalhus där jag har min nederportal. Jag tänkte att vi skulle ge oss in sen men vi visar väl färdigt allt här först. Sen här har jag mitt stall som jag har byggt och det har hästar, åsarna och mulorna. Har jag här inne och det är även ett frigående stall för alla lösa hästar och åsnor som är här ute. Någon mule tror jag väl inte det finns här ute knappast. Jo, där har vi en. Sen har vi en liten övervåning här, eller skulle man ska säga. Det jag även har lite förvaringssaker till hästarna som lite speed potion och mat. Sadla, rep, rustningar. Som sagt så har jag en stor hage här där jag har lite hästar och åsnor och någon mule också då så jag har fött upp. Hästar har vi inte sådär jättemycket utan en åsnor har jag försökt föra upp en hel del. Kan vi fortsätta den här vägen bort? Det finns ju lite mer här att visa ändå faktiskt. Sån här har gjort en liten enkel vinefarm har jag gjort. Så han bara kegar av. Och sen här borta så har jag byggt en kaktusfarm. Som är i botten på det här stora trädet jag även har byggt. Jag vet inte, det finns inget uppe i trädet. Jag har inte kommit på någonting som vi bygger än och det här är väldigt liten kaktusfarm. Jag vill inte bygga en större i och med att det går inte åt så jag använder inte så mycket grön dye. Se om vi kan ta oss upp i det här trädet.
Så ser det ut här uppe. Som sagt, jag vet inte riktigt vad jag ska kunna använda det utrymmet till. Men jag känner också att det trädet är inte riktigt färdig med än. Nu går vi ner på grenen förresten här. Så har jag byggt en stor kaktus här. Och här nere har den här har uppsamlingen för de här kaktusarna som kommer ifrån den här kaktusfarmen. Då. Den har vi. Se om vi kan ta oss ner här utan att dö och utan att ändepöra. Ja, det gick också. Jo, här nere kommer all kaktus. Kommer här uppifrån från en från varje sida och sen så samlas de här på mitten. Gör de. Ska vi se, sen här nere har jag en skelett. Spånen långt där nere. Så jag inte riktigt bestämt mig för vad jag ska göra. Sen i det senaste avsnittet så höll vi på lite med en zombiespåne här. Som är precis under backen. Så jag har lite planer på vad jag ska göra i alla fall. Men jag inte, som sagt, jag inte riktigt bestämt mig än. Men jag tror jag vet vad jag ska göra. Det kommer inte bli en XP-farm i alla fall. Utan det kommer bara bli någonting så jag kan ha lite roligt med själv. Sen just här i den vanliga världen så har jag väl inget mer tror jag, utan vi får nog ta oss till Nedder i sådana fall. Som sagt, det är lite på projekt igång här så jag inte är riktigt färdig med också. Så det här kisthuset, jag vet inte vad jag sa, det är inte färdigt heller med invändigt. Men jag känner att jag vill ha lite projekt igång. Vilja. Men inte hålla på med samma sak i ett avsnitt bara eller bara göra färdig en sak direkt utan vi funderar lite på hur jag ska göra. Så här har vi min nederhook kan vi säga att det är. Det har tre olika vägar som sticker iväg åt tre olika håll. Och sen så delar de även på sig på några ställen. Sen skriver skyltar här bara för att jag själv ska komma ihåg. Och så alla de här vägarna leder till. Så det här leder till en flower forest och en villageby. Och i den här flower foresten så har vi byggt en blomfarm där jag får alla eller mer som plus die. Och den här vägen leder till ett stronghold och sen en wither farm som har byggt där framåt ett slott. Och den här vägen leder till en mesa. Och en vanlig öken. Mesan samlar ju clay och öknen samlar ju sand. Det som är lite glas och gunpowder. Sen uppe på Nedder så har jag byggt... Jäklar vad högljudda de där portalerna. Jag skulle nog sänkt ljudet lite när jag gick in här. Sen uppe på taket här på Nedder så har jag byggt en guldfarm. Och det är väl inget komplicerat med den heller egentligen, men jag kan ändå visa hur det ser ut. Här har vi den här guldfarmen då. Och den går ju ut på att man går upp på toppen och kastar en snöboll på den så man blir så de här zombiepigmenen som spånar här i blir arga. Och sen är det ett hål i mitten utav den här farmen. Och står man över det hålet och sen har block över dem så kommer de försöka komma till den. Då kommer de springa mot mitten och då kommer de samla i det här röret och åka ner. Och även här har jag ett samlingssystem som står och tickar som ni hör. Och i och med att det är zombiepigmen som dör så blir det mycket zombiekött. Och det byter bort med den här kläriken som jag har, den här villen jag har tagit. Så jag får lite emeralder. Så jag för det mesta har bytt mot glowstone när han har låst. Så för glowstone är någonting som är brist på vara i mitt nederramark. Och sen samma sak här kan man gå upp och samla all XP sen. Som det är från de här zombiepigmarna. Sen även här har jag ett lite enchant med table. Men jag tror vi gör så att vi tar oss ner dit upp behöver vi inte gå och titta. Vi kan göra så att vi kan ta oss ner här igen och i alla fall visa det end, tror jag. Där jag har min endfarm.
kan vi se, det är inte så där jättelångt att springa det ändå. Genom den här höga portalen. Här borta har jag mitt stegånghord. Och det var inte alls långt ifrån. Jag startade faktiskt bara över. Och när silverspikspånen har också funderat på för att gå och göra något roligt, men jag har inte riktigt kommit fram till någonting än heller där, eller hittat någon lösning, därför har jag inte tagit bort den. Sen har jag en liten grej som leder ut till. Nu kommer jag sänka ljudet. Så leder ut den här zombiefarmen, eller zombiefarmen, endermanfarmen. Jag vet att jag byggde den här inne med farmen bara 100 block ifrån ön. De flesta rekommenderar 200 har jag sett. Men... kan du sänka lite till komp på nu? Men de flesta rekommenderar väl 200 har jag med. Och det är en sån farm att bara springa och slå ihjäl. Enderman är med ett slag om man vill. Den har jag också gjort en tutorial. På det mesta jag visat som finns har gjort visat hur jag har byggt. Ja, som sagt, till att börja med så var man tvungen att springa runt och slå ihjäl de här en och en. Men nu har jag ingen förnittestil i sig. Men det går även lika bra att placera dynamit där uppe och sen samla upp all XP som blir här. Och även, nu tar jag fram Lotin 3-svärdet som jag har. Jag tog även fram bara för att jag skulle få lite mer efterförs. Det är väl egentligen hela mitt edge, så att säga. Så det är jättemycket roligt att se här. Jag kan ju ta och åka tillbaka den här vägen för en gång. Skulle jag knappt gjort själv, men jag har gjort en väg så jag kommer upp på ön. Jag kan ta den. Om jag nu kommer till den här boosten här så vi sätter lite fart. Sådär. Jag vet inte hur långt det avsnittet blev. Jag sa att det inte skulle bli så långt, men det känns som att det börjar bli långt. Så jag kanske till och med delar upp det i två avsnitt, vi får se. Så där, här har jag byggt en liten väg upp till ändörren. Jag är inte riktigt färdig än, ser jag nu. Undrar varför inte den blir färdig. Så där har jag den här plattformen där jag spånar in i det ändå. Och sen har vi den här tunneln som går ut i den här endermanfarmen som vi ser här. Och den är ju uppbyggd på en endermite. Det är ju en endfarm helt utan redstone. Och sen tillbaka det har jag en väg också direkt till portalen tillbaka till den vanliga världen. Sen har jag även byggt en liten väg här så man ska kunna gå till portalen för fort. Så jag har faktiskt knappt aldrig använt. Men jag har byggt den, det finns en. Sådär! Och då klarar vi spelet. Inte. Nu hade jag en säng. Annars har ni sett att jag hade spånat in borta vid det där kohuset. Men jag funderar på om det finns något mer jag ska visa egentligen i The End eller någon annanstans. Det är ju egentligen Widdefarmen i sådana fall. Sen har jag byggt den här blomfarmen, mesan och öknen jag har inte sådär jättemycket att visa faktiskt. Känns det som. Vi kan ta och springa bort till Widdefarmen lite fort så kan vi ta och avsluta avsnittet där. Och när vi ser den här blomfarmen förresten så är den i avsnitt 44 bygger jag den. För jag tänker inte visa den i det här avsnittet. Känns så. Det känns inte lönt att springa bort ända dit för att visa det. Likadant som visa öknen där jag bara har grävt sand egentligen. Inte heller så mycket lönt att visa i och med att jag inte byggt någonting. Och i mesan har jag bara tagit clay så det är inte heller så mycket
känns inte lönt att visa att man har byggt någonting i alla fall. Sen har jag byggt sådana här tunnlar åt överallt dit så de här vägarna leder. Ska vi parkera dig här inne? Sådär, tjup! Sen här har jag ju en portal också och den leder väl egentligen inte till något speciellt. Den leder till en place. Hej, hej! Du är arg på mig. Jag är arg på dig också. Försvinn! Spillar vi. Oh, det lät som det var fler. Ja, och det här är ju som sagt en ganska klassisk widderfarm. Det är ju bara slabbat runt hela det här nedslottet bara för att det ska bli bättre spån inne i slottet. Är det. Och det här är inte det identiska sättet att bygga en sån här farm på, utan det bästa är om man hittar ett slott som är helt uppe i luften när man inte har några block runt omkring. Men det är ju med att jag var så snabb på att bygga en sån här farm i början och inte kunde springa runt i nedre och leta efter ett sånt fock, så valde jag den här sättet. Jag hittade ett annat nederfort också i början, det kunde visa det inte. Nästan direkt vid den första nederhubben, men det var så pass litet så jag tyckte inte det var lönt att bygga någonting utav det. Och det här har fortet inte heller så där jättestort faktiskt. Någon sa att du rensat inventoriet innan, ser jag innan de anlodar den här chanken. Ja, som sagt, sen så spånar det ju. Men det kan ju säga det att det inte är jättehög spånrätt inne i det här slottet ändå, även att jag fick slabba runt om. Är det inte. Men i alla fall, det är så pass mycket att jag nöjer mig. Funderar på om det är någonting jag har glömt och visa nu, men oj, det laggade till lite. Men jag tror faktiskt inte det är det. Inte så kommer på i alla fall. Wow, fel väg att gå. Kan vi strajpa förbi dig? En beacon är också som jag tänkte sätta på speed sen. Kan springa runt och farma här lite. Just nu har jag inte dragit igång den. Sen här borta har jag även en blaze spawner där inne. Ni ser han där. Oj. Ser han där inne nu. Jag vet inte, det är också någonting jag funderat om man skulle ta och bygga någonting med. Jag hade en massa enderpearl på mig förut. Jag har tagit bort dem. Det är konstigt. Men i alla fall, jag tror att vi tar och avslutar eller avrundar programmet här. Speciellt innan jag dör här, känner jag. Så vill jag tacka alla som har tittat på det här programmet. Och jag hoppas att ni tycker om och gillar det som jag har byggt. Jag hoppas att det har gett någon idé på vad man kan göra i sin värld. I alla fall. Och som sagt, jag har en hel del idéer kvar som jag vill göra i alla fall innan jag slutar den här serien. Jag tror de kommer att hålla på ett tag. Och i och med att de snart kommer börja med nya snapshot också, så det kan komma lite nya saker in i spelet, kan också sätta lite fart på att igen. Men som sagt, jag hoppas att ni som gillar serien, ni trycker på tummen upp, och ni som är nya, ni bör prenumerera om ni känner att ni vill se mer utav mig. Så hoppas jag att vi syns igen i avsnitt 51 då, nästa gång. Så vi avslutar med, jäklar vad det börjar lagga här igen vid portalen. Så vi avslutar med att säga hej då, och tack för ni som har tittat.